Och vinnare i match nummer 10 på B-plattformen var röd sida Hampus Jeppsson. Combat Academy. Minus 75. Då fortsätter vi med match nummer 12-11 på A-plattformen. Det är minus 80, det är Karl Boberg på röd sida mot Anders Mark på blå sida. Och nästa match på B-plattformen är alltså 10B, minus 65 damer. Gina Holma på röd sida mot Elin Svensson på blå sida.